Vi väntade ju vårt andra barn och Filip skulle få ett syskon och det skulle ju bli jätteroligt. Men när han väl kom så blev det tyvärr helt svart. Det var som en rullgardin som drogs ner. Han andades konstigt och vi försökte på sjukhuset verkligen förmedla att någonting stod inte rätt till. Till slut så fick vi åka upp och undersöka honom och då gick det väldigt fort. De tittade på honom i typ en sekund och så tog de honom och sprang bara. Resultatet blev att vi fick beskedet att han hade ett allvarligt hjärtfel. En av de allvarligaste missbildningarna på hjärtat som man kan ha. Ett par gånger så ringde de oss på natten och sa att ni får nog komma upp nu. Det är nog inte långt kvar nu. Och då fick vi bara ge oss iväg och komma upp till en liten kall kille som låg i sängen. Alldeles blek. Och man var ju bara rädd att han skulle ta sitt sista andetag och sluta andas. När Adam rullades iväg för sin transplantation. Varje minut känns det som en timme. Adam var ju alltid lite blå när han hade sitt halva hjärta. Men när vi kom upp där och han låg där med sina sladdar och slangar och han sov fortfarande. Men det var en liten rosa bebis. Trots att han var helt nyopererad så såg han ändå mer välmående ut än vad han hade gjort under det halvåret han hade kämpat då. Vi är evinnerligt glada och tacksamma gentemot den familjen som valde att donera ett hjärta. Samtidigt lider vi väldigt mycket med dem i deras sorg. Det är inte bara oss det handlar om. En del av deras barn lever vidare i vårat barn, i Adam.